Det är jag, Maja. Jag är här för att göra en januari wrap-up för er. Ja. Nu i januari 2019 så läste jag 10 stycken böcker. Jag är väldigt nöjd med det. Och jag tänkte att jag skulle diskutera lite hur jag kände för de böckerna som jag läste. Så ja, vi ger oss in i det på en gång. Nu har jag varit dum och inte lagt de här rätt ordning i min hög, men det går som det går helt enkelt. Den första boken som jag läste ut var City of Heavenly Fire av Cassandra Clare. Den sista boken, sjätte och sista boken i The Mortal Instruments-serien. Den här boken har jag haft på min hylla ganska länge. Jag köpte den precis när den kom ut. Jag hade väldigt höga förväntningar. Sen så bara stod den på min hylla i en massa år. Undrar varför. Den är stor, den är tjock. Men nu läste jag ut den i alla fall. Jag hade ganska blandade känslor av den här boken. Jag kände att författaren hade tappat karaktärerna ganska mycket mellan den här och den förra boken i serien. Vilket jag menar att det är förståeligt. De skrev 3 böcker mellan den näst sista och sista boken i den här serien. Så det är okej. Jag kan förstå det, men jag tyckte inte att det var jättebra. Slutet för mig kändes ganska mesigt, typ. Jag vet inte. Ja, har inte mycket mer att säga. Det var okej, jag gav den 3 av 5 stjärnor på Goodreads. Ja. Den andra boken som jag läste ut ligger längst ner i högen. Vad bra planerat av mig. Här är den. Det var The Outsiders av S.E. Hinton. Det här är en av de enda ungdomsklassikerna som finns överhuvudtaget. Ungdomsböcker var ju en genre som började uppstå sådär på 40-talet, men inte riktigt fick fart förrän typ 70-talet. Den här kom ut på 60-talet. Den här boken handlar om Ponyboy. Ponyboy växer upp i typ ganska fattigt kvarter i vilken stad? Är det Oklahoma i alla fall? Ja, en stad i Oklahoma. Så han bor med sina 2 äldre bröder. Deras föräldrar har dött. Det är ganska fattigt. Det handlar mycket om gängkrig bland unga på den här tiden. Ponyboy är del av The Greasers. För de har typ flottigt hår. Långt flottigt hår. Och de kämpar då i en krig mot The Sox. Jag tror man säger The Sox. Det kan också vara The Sox. Jag tror det är The Sox. Som är de rika ungdomarna. De har lite krig. Det här är en väldigt mysig bok faktiskt. Man tror inte att det ska vara det. Eller mysig kanske inte är rätt ord. Man blir väldigt bekväm med karaktärerna. Och Ponyboy är liksom en kul karaktär att följa. Han är klok. Han har bra insikt i världen som han lever i. Ganska sympatisk. Men också väldigt känslosam. Så. Ja, jag tyckte om typ alla karaktärerna i den här boken. Nackdelen var att det typ fanns en kvinnlig karaktär. Som inte hade så stor roll. Så jag gav den här 4,5 av 5 stjärnor. Ja, rekommenderar. Nästa bok som jag läste ut, den tredje, var En olustig början. Av Lemony Snicket. Det här är första boken i Syskonen Baudelaires olycksaliga liv. Det finns en serie på Netflix som är jättebra, som jag såg innan jag läste den här boken. De här böckerna handlar om Violet, Claus och Sunny Baudelaire. De är 3 syskon. Och när boken börjar så får de reda på att deras föräldrar har omkommit i en eldsvåda. Så de är föräldralösa. De skickas iväg till deras närmaste släkting som är greve Olof. Och han är inte snäll. Han är ute efter deras förmögenhet och han gör vad som helst för att få tag på den här förmögenheten. Kul bok. Ska fortsätta läsa serien. Jag tror att min syster hade tyckt om dem om hon ville läsa. Vilket hon kanske vill någon gång. Ska inte pusha henne. Men jag tror att hon har tyckt om den här.
Och jag gav den 3,5 av 5 stjärnor. Så 4 stjärnor på Netflix. Nästa bok som jag läste ut var Dream On av Kerstin Gier. Kerstin Gier är en tysk författare. Jag har läst Rubinröd-trilogin av henne innan, som jag tyckte var väldigt bra. Just den här serien, den här andra boken i The Silver Trilogy. Den här serien följer Liv. Hon bor med sin syster, sin mamma och sin mamma hos sin styrpappa och hans familj. Och de har precis flyttat dit, det här i Storbritannien. Och ja, när hon har bott där ett tag så inser hon att det finns några andra ungdomar i området som typ experimenterar med en drömvärld. Så konceptet är att när man drömmer så kan man ta sig ur sin egen dröm och typ besöka andra och deras drömmar och sådär. Ganska coolt koncept ändå. Det blir inte så allvarligt som det kunde ha blivit i och med att Kerstin Gier skriver väldigt roliga huvudkaraktärer. Det är liksom kvinnliga huvudkaraktärer som är ganska klumpiga, de har kul humor. Ja, jag tycker väldigt mycket om det. Jag tycker väldigt, väldigt, väldigt mycket om det. Jag tycker väldigt mycket om den här boken också. Och därför så gav vi den 4,5 av 5 stjärnor. Ja, den saknade där liksom lilla extra omfört. Jag blev inte gripen helt och hållet. Det var så att, väldigt kul bok. Väldigt, väldigt, väldigt kul bok. Rekommenderar starkt. Sen så läste jag Hej hopp. Jag läste bok 2, 3 och 4 i The Vampire Academy series av Richelle Mead. Jag har precis pratat om det här i min bookhaul, men nu får jag prata om dem igen. Det är då böckerna. Andra heter Fruset blod. Tredje heter Shadowkiss. Och fjärde heter Löftet. Ni märker att jag blandar hejvilt om jag läser dem på svenska eller engelska. Sånt är livet. De här böckerna följer Rose. Rose är en vampyr. Hon, alltså hälften människa och hälften vampyr. Hennes ras har ju uppgift att beskydda goda vampyrer. Alltså Moroi som har... De dricker blod men de lever inte för evigt. Och de har magiska förmågor som är kopplade till de 4 elementen. Och så finns det Strigoi som då vampyrer ska skydda Moroi från. Strigoi är vampyrer som har blivit onda. Det betyder att de har mördat någon när de har druckit blod från dem. De har inte magiska förmågor men de är superstarka. Och onda. Så, ja. Rose då, hennes bästa vän, är en vampyrprinsessa som hon beskyddar. Hon blir kär. Lite sådana saker. Det är en sex... Eller serien är 6 böcker lång. Jag tycker om den. Jag har bara sista kvar att läsa nu. Jag är taggad. Ja, det gör de. Jag gav första boken 3 av 5 stjärnor. Eller det här är andra boken. 3 av 5 stjärnor. Tredje boken blev väldigt mycket bättre. Så den fick 4 av 5 stjärnor. Det är, liksom, det är med tredje boken som jag känner att den här serien verkligen lyfter. Man måste ta sig till tredje boken för att man liksom ska tycka om resten av serien. Och så fjärde löftet gav jag 4 av 5 stjärnor. Liten dipp från tredje boken. Men bra ändå. Den... Jag är ju på för nummer nu. Jag vet inte. Jag läste 2 böcker i en annan serie. Nämligen Giftet och magin av Maria V. Snyder. Den här trilogin som det egentligen är följer Jelena. Och när första boken börjar så sitter Jelena i en fängelsecell och väntar på att bli avrättad. Hon har dömts till mord. Men innan hon avrättas så förs hon till kontor där hon träffar Valik. Valik är befälhavarens nästan närmsta rådgivare skulle jag säga. Och där får hon valet att antingen hängas eller bli befälhavaren som är provsmakare. För den förra har precis dött. Och det är liksom, det är så det börjar. Och den är så bra. Oh my god, oh my god. Okej, jag rekommenderar de här böckerna så himla varmt. De är jättebra. Världen är liksom väl etablerad. Karaktärerna är bara liksom, wow, Valik.
älskar honom så mycket. Jelena älskar henne så mycket. Språket är också väldigt vackert. Alltså jag rekommenderar dem på svenska också. De är egentligen på engelska. Poison Study heter serien då. Men de är väldigt väl översatta så jag rekommenderar dem här också. Ja. Sen den sista... Det är den sista. Ja, den tionde boken som jag läste är Carry On av Rainbow Rowell. Det är en companion novel till Fangirl som jag inte har läst. Så jag läste den här först. Man behöver nog inte ha läst Fangirl för att läsa den här. Tror jag inte. Jag skulle inte säga att man behöver det. Carry On är basically en fanfiction av Harry Potter. Vi följer Simon. Han är den utvalda. Han har liksom jättestarka magiska krafter som han ska använda för att besegra The Humdrum som är skurken i den här boken. Och han går då på en skola för häxor och trollkarlar där han ska lära sig magi och sådär. Det här är hans sista år. Och det är mycket som händer med den här liksom finalen av hela historien. Det handlar också om Bass. Och Bass är Simons rumskompis. De bor tillsammans på den här skolan. Och de har hatat varandra alla år som de har gått på den här skolan tillsammans. Och Simon tror ju att Bass är liksom en ond vampyr som bara planerar att ha ihjäl Simon typ hela tiden. Men ja, så det är det handlar om. Det är en gay romance.